Hej och välkommen till min bilkanal på nätet. Vad roligt att du har hittat hit. Jag får många frågor. Tack ska ni ha för dem och en del ska jag ta och svara på idag. Många gäller det här inslaget. 0,8 promille. Det är alltså 0,2 får man ha i Sverige. Jag har 0,8 promille. Men jag får fortfarande sätta mig bakom ratten i bilar i en del länder och köra alltså. Och det ska jag göra nu. Yeah, you lead me to the wheel. Are you okay? I mean really? Konstapel Taylor vill övertyga sig om att Kalingemar verkligen tror sig klara att köra. Of course I like to drive. Yeah, yeah. This test, yeah. Okay. Ja, alltså, jag skulle ju aldrig i livet sätta mig bakom ratten i en bil i det här läget. Nu missar han till och med förardörren. Sorry. Turn the wheels to your och måste right. Ha hjälp att ställa hjulen rakt. Good. There you go. Okej. Okay. Passerar. Det är inte nyckelhål. En vanlig fråga som jag har fått av många, det är: fejkade du när du tog fel dörr och skulle sätta dig i baksätet? Nej, jag fejkade inte. Jag hade ingen aning om vilken dörr jag öppnade och det märks ju på mitt sätt att köra också. Körningen är rena katastrofen. Farten är ännu högre. Plastkonerna yr runt bilen och själv upplever Kalingemar att han aldrig kört så bra. Han ser inte ens plastkonerna som flyger iväg. Och stoppmarkeringen, ja, den kör han över. Ja, och så var det reportaget om Skodan som välte i mopedfart då. Ni minns det här va? Låt oss då titta på Skodans väghållning. Ingångshastigheten i den här slalombanan är 60 km i timmen. Se vad som händer. Bilen pendlar allt mer och är till sist omöjlig att manövrera. Vad man frågar är varför finns det ingen video på när bilen välter utan bara svartvita bilder? Jo, det ska jag förklara. Vi hade avslutat våra inspelningar. Testerna var avslutade sedan flera dagar innan och den här dagen så hade vi en pressvisning. Det var så många journalister som ville komma och titta på vår första biltest. Och någon ville att vi skulle köra Skodan, vi körde en Passat, vi körde olika bilar i testbanan. Och det var då det här hände att Skodan välter. Och den enda kamera som var igång, ja det var Expressens Nikon-kamera, motorkamera. Och därifrån fick vi de här svartvita bilderna. Så tyvärr, det finns ingen video på när bilen rullar. Teknikmagasinet testar Skoda. Året var 1978. Provet bevisade bilens dåliga köregenskaper. Mera lastbilar efterlyser flera och ja visst, det fixar vi. Vi förflyttar oss till Scania och deras testbana i Södertälje. Det här är provbanans hårdaste del. Bilen ska klara 45 graders lutning. 45 graders lutning, ja det motsvarar hela 50%. Och det här ger en känsla av att klättra upp för en lodrätt vägg. Och den här gången lyckades det, men det är inte alltid. Och så vänder vi och det bär av nedför igen då. Och det här ger en hisnande känsla vill jag lova. Plötsligt anar man hur backhopparna måste känna det. Thank you.
Ja, det här är också en lastbil från Scania i Södertälje, men det är inte en lastbil som man ser ute i trafiken varje dag. Det här är ett specialfordon, en sexhjuling med drivning på alla sex hjulen, och det gör också att den tar sig fram nästan överallt. Och det har gjort den populär inom svenska försvaret där den används, och den används också i räddningssituationer, för att den här tar sig som sagt var fram nästan överallt. Och så har jag fått frågor kring våra cruisingprogram som vi körde 95 och 96. En del undrar varför sa jag så här. Det ska vara en antikrunda med bilar, människor och bilmusik. Och det här förslaget, det tog vår chef med sig till Stockholm och fick ja. Man undrar varför jag inte berättar namnet på den chef som var förutseende och gjorde det möjligt att sända de här cruisingkvällarna. Jo, men det gör jag så gärna. Det var Bodil Westerlund Tingsby som var chef i Falun då. Hedras den som hedras bör. Tack, Bodil. Och så de som undrar vad jag egentligen menade när jag sa så här. Finalen, den gick i Helsingborg i Norra Hamnen, som idag är ett jättestort bostadsområde, men då var helt perfekt för en cruising-träff med tusentals bilar och människor från både Sverige, Norge och Danmark faktiskt. Och för mig så var den här träffen, bilträffen i Helsingborg, väldigt speciell. För det var där jag träffade Susanne, som idag är min fru. Ja, vad jag menade, det var precis det jag sa. I Helsingborg så träffade jag Susanne som jobbade för Helsingborgs kommun, och vi samarbetade med Helsingborgs kommun när det gällde praktiska frågor. Och sedan dess så är vi ett par, och här har vi faktiskt bröllopsbilden. Apropå bröllop så kan jag berätta att Susanne och jag är vigselförrättare här i Florida och viger svenska brudpar som kommer över hit för att förverkliga sin dröm på en sandstrand i solnedgången. Vi har blivit väldigt populära och omtyckta, och funderar du på att slå till så hör av dig. Gifta dig eller kanske förnya löftena, som också är väldigt populärt. Ja, nu får det vara nog för den här gången, men vi ses i min bilkanal. Ha en bra dag.